det här tänkte jag prata om idag, utmaningar för banker. Först skulle jag vilja tacka så mycket för inbjudan, för möjligheten att få vara med. Jag heter ju som sagt Jessica Gelek, jag är jurist på Svenska Bankföreningen. Vi är affärsbankernas branschorganisation med drygt 30 medlemmar. Och jag tänkte berätta lite kort om utmaningar, det vi ser just nu i nuläget. Och det kommer bli ganska mycket sånt som ni redan har hört. Och då funderar man ju, lagen finns ju, vad är det egentligen som är svårt med tillgänglighetskraven? Det är ju kanske inte heller någonting nytt, det har funnits krav sedan tidigare också. Och då skulle jag vilja börja lite från början med direktivets syfte, det här har vi hört om förut. Men tanken är ju att alla ska göra lika. Och det är ju egentligen en första stor utmaning att ta sig an detta. Vi ska ha en väl fungerande inre marknad med fri rörlighet för varor och tjänster. Det ska ju vara harmoniserade regler helt enkelt. Så att vi ska göra det vi ska göra och som alla andra gör, men inte mer eller mindre. Så då tänkte jag bara, vi har ju pratat lite, LPTS har ju berättat lite grann om hur kraven ser ut. Jag tänkte bara göra en liten snabb recap här. Och det här som står i lagen, som ni ser framför er, det handlar ju om mer allmänna regler. Och det viktigaste är naturligtvis att bankerna ska anpassa sina tjänster kontinuerligt. Hela tiden så ska man vara på. Ändras någonting i tjänsten, ändras någonting i kraven, i standarderna, i de tekniska kraven, då måste man hänga med som bank och anpassa sig. Och det är också viktigt att rätta brister och då informera myndigheten om det. Man ska ju också informera kunderna om vad man har för tjänster, hur de är anpassade. Och om det finns några undantag ska man ha med där. Och sen ska ju banken kunna svara på frågor också från myndigheten. Ställer myndigheten en fråga så måste banken kunna svara direkt med all information som behövs för att myndigheten ska kunna bedöma om en tjänst uppfyller kraven eller inte. Och sen måste man också samverka om åtgärder. Så det är ganska mycket saker man ska göra som bank. Men när vi läser det här i lagtexten så ser vi ingenting om vilka krav som gäller eller på vilket sätt ska man ta sig an det här. Och då börjar vi ju närma oss utmaningarna, så att säga. Och den första utmaningen, det är liksom, vad hittar vi tillgänglighetskraven? Ja, vi har ju lagtexten, den är väldigt generell, det som jag precis har visat. Vi har ju direktivet som också... Regler, hörs jag? Ja, bra. Och lite mer detaljerat blir det då i själva direktivtexten om enstaka bestämmelser. Så vid bilagan, det är ju funktionskrav, det ska gå att, man ska kunna och så vidare, men inte särskilt detaljerat. Och sen kommer vi till standarder, där börjar vi närma oss det här lite mer nitty-gritty, tekniska, vad är det egentligen som ska ske? Och tekniska regelverk, det hör ni ju själva på ordet, vad man är ute efter. Och det första utmaningen är naturligtvis, vad är standarderna? Som vi har hört tidigare så finns det ju standarder redan, 3 stycken som behöver uppdateras. Det kommer helt nya standarder också, 3 helt nya standarder ska tas fram och 2 stycken tekniska regelverk kommer behöva uppdateras. Så det här finns ju liksom inte riktigt på plats än så länge. Och som vi också har hört så kommer det dröja innan det är på plats. Och här sitter vi ju i samma båt helt enkelt, bankerna och ansvarig myndighet. Vi vet inte riktigt vad som kommer att gälla och det kommer vi inte få reda på förrän framåt kanske maj 2026. Så länge så får vi utgå från lagtexten och bilagan och de standarder som finns. Det är ju det vi har att förhålla oss till, men det är ju helt klart en stor utmaning. Nästa utmaning som vi också har hört om tidigare idag, det är ju språkkravet. Och då säger man ju att man ska kunna förstå det som står. Språket ska vara begripligt och det får ju inte överstiga den här B2-nivån då i EU:s ramverk. Och
det finns vissa undantag kan man säga, men i princip rakt av. Och då har vi ju hört förut vilka utmaningar som faktiskt finns på det här området. Och vad är egentligen ett begripligt språk? Det finns lite olika tolkningar på det här. Vi har pratat om klarspråk tidigare idag. Det är ju en variant. Om man tittar på de här olika nivåkraven så finns det någon som säger att så länge det inte är ett akademiskt språk så är det liksom tillräckligt. Men och hur mäter vi språkets komplexitetsnivå? Det har vi också hört tidigare idag. Det här är ju en jättestor utmaning för den som ska skriva en text på en webbsida eller i en app. Så är det helt tydligt vad som gäller? Nej, det är det inte. Vi kommer att behöva förtydliganden. Och nästa utmaning. Och det är ju de här informationskraven. Jag vet inte om ni noterade det i den här fyrfältaren jag visade innan. Väldigt mycket handlar ju om att man ska lämna information på olika sätt som bank. Då börjar man ju fundera här. Vad ska de här olika dokumenten innehålla? Vad är tillräcklig information? Vad behövs i en sån här beskrivning av hur en tjänst fungerar? Och vilken information är nödvändig för myndigheten när man ska då berätta om brister, och även när myndigheten frågar efter information, vad ska man ha förberett där? Vad måste man då kunna svara på frågor om och så vidare? Så det är ju en utmaning kan man säga. Och då funderar man lite grann på, ska vi ha tillgänglighetsredogörelser eller ska det lämnas på något annat sätt? Det vet vi inte riktigt idag. Och kommer det finnas några gemensamma EU-mallar för informationsgivning och rapportering? Det är ju helt klart, som vi hörde tidigare här, en förhoppning att det ska tas fram sånt. Också för att det är ju det här, alla ska göra på samma sätt. Sen tänkte jag ta upp någonting som förhoppningsvis inte är en utmaning. Jag har skrivit utmaning frågetecken. Och det handlar ju om säkerhet. Säkerhet är en grundläggande funktion för en banktjänst. När man använder sitt bankkonto så är det ju inte tänkt att vem som helst, lite hur som helst, ska få tillgång till det, utan det ska ju bara du få. Och gör du en betalning så ska ju de pengarna hamna rätt på det kontot du har tänkt dig skicka pengarna till och inte något annat konto. Och här bygger ju bankerna säkerhet med tekniska krav. Men vad gäller då till exempel om ett hjälpmedel som man vill använda sig av som konsument inte är helt säkert? Man kan ju tänka sig till exempel ett tangentbord som släpper in trojaner eller någon mjukvara som är väldigt lätt att göra intrång i. Den känns ju inte så lockande att använda, varken för banken eller för kunden, får man ju hoppas. Och måste man då använda det här, eller ska det vara ett krav på det? Nej, så borde det inte behöva vara. Och där finns det ju ett undantag då i bestämmelserna i lagen och direktivet. Så en banktjänst som inte är säker, den uppfyller inte längre sitt syfte så att säga. Och då tycker man kanske att det vore väldigt tråkigt om man då måste göra en anpassning som innebär att man liksom kompromissar med säkerheten. Jag tror inte att någon vill ha ett tangentbord med trojaner. Det tror jag både en konsument och en bank tackar nej till. Så det här, och jag vet inte om det är en utmaning egentligen, utan det är nog någon slags grundläggande krav, men det är kanske snarare en utmaning för den som ska jobba med tillsyn här, alltså för PTS och ansvariga myndigheter, att avgöra det. När uppfyller man kraven och när kan vi säga att nej, men här har vi ett undantag. Så det är ju någonting att fundera på framöver helt enkelt. Och vad kan vi konstatera då? Det har ni också hört tidigare idag. Föreskrifter. Föreskrifter är på gång. Föreskrifter kommer att behövas. Det är ju viktigt att bankerna alla tjänsteleverantörer egentligen får kännedom om vad som krävs. Vad ska man göra för att leva upp till de här kraven? Och man vill ju då kunna få hjälp att tolka reglerna så att man gör rätt från början.
Och det är också viktigt att de här föreskrifterna är tydliga, lätta att förstå och att de är relevanta, att de träffar rätt så att vi inte har föreskrifter om sånt som kanske är mindre liksom viktigt så, men att man missar att någonting som hade varit jättestor nytta. Så där kan det ju behövas då en dialog mellan branschen och myndigheten för att få till de här föreskrifterna så att de blir bra utformade helt enkelt till nytta för den som ska följa dem. Och det är ju också jätteviktigt att de här föreskrifterna är färdiga i tid. Det tar ju tid om man till exempel inför ett tekniskt krav som kräver en IT-anpassning eller man tar fram interna rutiner i bankerna och utbildningar och så vidare. Vi brukar säga att en IT-anpassning tar 3 till 6 månader. Det kommer ju helt enkelt att behövas lite framförhållning här. Men det här är vår förhoppning och en tänkt lösning i alla fall på några av de här utmaningarna. Ja. Och med det säger jag tack så mycket.